Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Och tidig markförlust för 6 Lisa SE. Invändigt nummer 1 Gaia di Quattro, utifrån nummer 5 Chili Silvåkra. Sedan 4 Vivi Ringö och 3 Olivia Napp. Galopp för nummer 2 Toscan. Femte häst är 7 Miss Marvel. 1 Gaia di Quattro försvarar ledningen mot 5 Chili Silvåkra. Så det är en liten lucka då till 3 Olivia Napp och 4 Vivi Ringhöj. Femte häst 7 Miss Marvel. Diskvalificerad nummer 2 Toscano, Peter Untersteiner. 1.09,5, alltså första 500 meterna med nummer 1. Storfavoriten Gaia di Quattro i ledning. Har i rygg nummer 5 Chili Silvåkra. Sedan en liten lucka till 3 Olivia Napp. Fjärde häst 7 Miss Marble. Första häst i andra spår 4 Vivi Ringhöj. Nummer 1 Gaia di Quattro leder med nummer 5 Chili Silvåkra i rygg. Sedan nummer 3 Olivia Napp. Snett utvändigt där nummer 4 Vivi Ringhöj. Invändigt 7 Miss Marble. Längre ner i andra spår 8 Drop Luggage Racing. Varvet efter en 16,6. 1 Gaia di Quattro före 5 Chili Silvåkra, 3 Olivia Napp. Utvändigt är 4 Vivi Ringhöj. Fjärde par invändigt 7 Miss Marble i andra spår 8 Drop Luggage Racing. Sedan är det 9 Cheeky Chuck, 11 Venice Kronos och 10 So Sassy Face. Ute på sista bort långsidan, nummer 1 Gaia di Quattro leder med 5 Chili Silvåkra närmast. Sedan 3 Olivia Napp, 4 Vivi Ringhöj. Galopp i kön för 11 Venice Kronos. 1 Gaia di Quattro drar undan fram i ledningen, fram som andra häst nu 8 Drop Luggage Racing. På väg in i sista kurvan leder favoriten 1 Gaia di Quattro för 8 Drop Luggage Racing. Sedan 5 Chili Silvåkra framme som fjärde häst nummer 9 Miss Marble. 1 Gaia di Quattro, 8 Drop Luggage Racing. Det är nummer 9 Cheeky Chuck som är framme som tredje häst. Hästarna kommer in på upploppet. 1 Gaia di Quattro före 9 Cheeky Chuck, 8 Drop Luggage Racing galopperar. 1 Gaia di Quattro några längre före 9 Cheeky Chuck. Allt jämt nummer 1 Gaia di Quattro. Nummer 1 Gaia di Quattro. Stefan Söderqvist i vinnarcirkeln för att ta emot hederspriser av Vico Pal efter att Gaia di Quattro plockat hem en ny seger. Det är Sören Norberg som tränar stoet. Grattis! Tack så mycket! Fick chansen att ta revansch med nu, för sist så var det lite för tufft i uttagningarna till det bestoet. Ja, det var väl det. Mm, men inga problem ikväll? Nej, det var det inte. Hon öppnade snabbt och bra och kunde behålla ledningen. Så att, det var ju mycket vunnet där då. Sen det är klart, det vindar bra och innerspåret suger också lite grann tycker jag. Så att, det var bra att hålla undan. Ja, det var det, för det var en rejäl öppning. Ja, det var. Man blir lite orolig att det ska sitta i benen till slut. Men att, det var ju rätt lugnt på mellanvarvet så att, det var ju tacksamt. Vad säger du om en annars? Ja, bra tycker jag. Hon gör på ett bra sätt som sagt, så att det kändes bra. Grattis! Tack! Stefan Söderqvist, segerkusk. Sören Norberg tränar vinnaren av kvällens femte lopp. Och hon heter Gaia di Quattro.